Då kör vi del tre och jag tänkte vi skulle ta och gå igenom lite grann repetition naturligtvis av de förra gångerna och sen så tänkte jag att vi skulle titta lite grann på igen hur man skapar modeller, hämtar modeller och konverterar dem. Hur vi skapar lösningar på vissa problem och jag har tagit fram några liksom, mindre delar som jag gärna vill att vi tittar på och funderar på. Kan man lösa det här eller kan man inte lösa det här? Allt går ju inte som vi vet att skapa med en 3D-skrivare av den här modellen där vi skriver lager på lager. Så att vi ska gå in och titta på vad som är bäst och vad man ska tänka på och så vidare. Konvertera filformat är också som vi hade sedan tidigare. Vi diskuterade förra gången att det är bra och det är viktigt att när ni hittar de här så att kan man konvertera till andra modeller och flytta över från 3DS eller objekt och Blender och annat in till en STL-fil som ni kan använda i antingen Happy 3D då, som bara tar STL-filer eller Thinkercad som också tar några andra. Samma sak gäller i många andra av de här programvaran att de klarar inte av så är väldigt många av de här. Det finns över 600 format, vilket är ju lite tveksamt smart. Men så blir det oftast när man har ett öppet lösning. Så att, det är inte mycket att välja på. Som jag sa, nu tjatar jag det här med problem och fallgropar. Men jag tycker det är viktigt att man kommer ihåg det. Att skriva ut i tomma intet är ett jätteproblem. Och väldigt vanligt att man inte riktigt tänker på det. Så att kom ihåg att inte skriva i tomma intet. Och måste ni skriva i tomma intet så se till att det blir så lite tomma intet som möjligt. Med det menar jag att vinkla modellen, ändra den, lägg den ner, skriv den upp och ner eller gör vad som helst för att få så lite tomma intet som möjligt. För alla de här stötterna som man lägger kommer att innebära ett bekymmer för dig så småningom när du ska få bort den. Så att det är rätt så bra att fundera igenom, kan jag vinkla den, vända på den, ändra på den på något sätt så att man får så lite sån stöttning som möjligt. Vi hade ju Eiffeltornet som en demonstration sist och den är ju svår att skriva upp och ner. Och den går inte att lägga ner heller eftersom då får man hela sidan. Men det kan ju vara så att man ska ha den på ett visst sätt eller att man tycker att det är lättare kanske att justera den om den ligger ner. För då får vi bara stötter på vissa ställen. Men det får man testa sig fram. Samma sak med mått och exakt upplösning. Det går inte att säga exakt att det blir exakt det måttet som du skriver ut. Om du inte har ställt in den väldigt noga innan. Och det beror väldigt mycket på hur exakt ditt material är, alltså filamentet är. Så tänk på det också att ibland så kan man köpa väldigt billigt filament. Men man kan inte vara helt 100 på att det är 100 jämnt på 1,75 eller 2,85 eller vad det nu är. Och det är oftast det man säger som skiljer från ett väldigt dyrt, ett väldigt billigt filament. Det är hur exakta filamenten är. Så det kan man bara tänka på. Enkelt att lösa. Testa och skriva ut. Se vad som händer. Mät så att det blir rätt mått. Och så gör en ny utskrift. Du kan ju alltid avbryta utskriften efter att ha skrivit ut bara någon millimeter. Så det är oftast inget problem. Men tänk på att man måste ändra och fixa lite hela tiden. Ja, det var väl vad vi skulle säga där. Sen tänkte jag, den här tycker jag var lite skoj. Kan man skriva ut den här på en vanlig skrivare? Alltså en vanlig 3D-skrivare med FDM-teknik. Då kan vi ju inte liksom gå in i chatten här för jag kan inte se om ni kan svara, tyvärr. Så jag får väl tyvärr säga att ni får fundera på detta lite grann och så får vi se om... Jag vet inte, vågar vi låta någon annan dela skärm kanske som ni kan? Nej, vi struntar i det tror jag. Vi säger så här istället att det här är rörliga delar går att skriva ut. Det går inte att skriva ut i ett stycke såklart. Dels för att vi får alldeles för mycket olika stötter här. Men vi kan skriva ut de här delarna såklart och sätta ihop dem. Och det är också det som man har gjort när man har skapat den här. Så att den här svarta, inga problem att skriva ut ju. Det ser vi tydligt. Varje kugghjul, inga problem att skriva ut. Nu vet jag inte om ni ser min skärm längre. Men annars så kan jag ju visa att här är ett kugghjul som jag själv har skrivit ut till en annan grej. Vi ska titta på sen. Finns även i rött. Vilket är kanske lättare att se. Så. Inga problem att skriva ut den blå. Och den röda som ni ser under till, den kan man ju se att den löper ju just under den här och är påträdd på den gröna. Alltså inget problem heller att skriva ut. Den här är inte heller problemet som den är flat. Man ser dock att den har en viss ändring här i kanten.
Men du ser också att den är flat längs med bottenkanten, så det är en upphöjning. Där kan man ha behövt en viss del filament kanske, eller en viss del uppfyllnad. Men i övrigt så är det inget problem att skriva ut den här egentligen. Den finns på Thingiverse, men jag tänker tyvärr inte hoppa in där nu eftersom det är lite ostabil internet tyvärr. Men det går alltså att göra väldigt avancerade grejer. Jag har själv skrivit ut flera typer av olika växelskuggar och så. Och det funkar alldeles utmärkt för att speeda upp eller speeda ner hastigheten på en motor till exempel. Så där. Och det går alldeles utmärkt att göra. Det man ska tänka på är att PLA, ABS och så. Alltså det slits ju ganska mycket. Så tänk på vilket material ni väljer, annars så kan det bli ett bekymmer. Det kan ju slitas upp ganska fort om man använder fel material. Vi går över till en annan pryl. Den här har jag nu inte visat innan. Det är ett patent som vi faktiskt har. Det är en klämma. Här ska man, eller sagt, här ska man då sätta en plastslang eller en gummislang emellan. Trycka till och så ska den här två grejerna flexa lite grann så att man kan tömma det som är inne i slangen. Den här biten har ett hål i sig och den är till för att man ska kunna fylla slangen med någonting. Så att den är bara en adapter till slangen. Kan man då skriva ut den här? Kan man ju fundera på. Och svaret är egentligen att nej, det kan man inte på en FDM-skrivare på ett vettigt sätt. Varför det? Jo, därför att det blir väldigt svårt med de här flapparna. De är väldigt tunna och väldigt fina. Och de är dessutom lite flexande även om det är ett fast material, just för att man ska kunna tömma slangen. Den här är dock 3D-utskriven. Men den är utskriven på en pulverskrivare. Där den har då stöttning hela tiden under hela uppbyggnaden så att man sintrar då de här punkterna punkt för punkt. Och då funkar det ju så att säga, för då kan vi skriva så att säga, inte i tomma intet, men på bädden och sintra den pulvergrejen som finns där. Så att den här går alldeles utmärkt att skriva ut på en 3D-skrivare men inte på en FDM-skrivare. Tyvärr. Det hade varit väldigt praktiskt annars för vår del, men tyvärr inte. Och då är vi tillbaka i de här gamla bilden. Det finns ju 3-4 olika tekniker som är ganska vanliga. Och pulvertekniken, som jag sa, fördelen här ser vi ganska tydligt att den har stöttningen hela tiden. Och det kan vi bara blåsa bort pulvret sen och sen så har den liksom en färdig modell. Det låter enkelt. Det är inte alltid så enkelt att få bort det pulvret heller, ska vi vilja erkänna. Det kräver att man ibland filar till den och gör den lite mjukare i kanten. Så det blir ganska raspigt material det också. Finishen på en sådan pulverutskrift är inte alls så fin som den är på en ABS eller en annan plast såklart, utan det är lite, vad ska man säga, strävt material. Så det ska man ju också tänka på om man ska skriva ut någonting som blir snyggt. Då går vi över till filament lite snabbt. Vi ska titta på de olika filamenten och hur viktigt det är. Jag tänkte egentligen gå in på varje filament som är liksom någorlunda intressant och sen några lite mer, vad ska man säga, udda material så småningom. Men först tänkte jag vi skulle bara snabbt titta på slicer-grejen igen. De flesta slicerna liknar varandra. Och nu hade jag egentligen hoppats på att någon av er skulle kunna visa upp era slicer-program, men det kanske vi inte vågar då med tanke på att vi har en lite dålig förbindelse. Men slicer-programvaran, som sagt, är det viktiga. Och inställningarna för att kunna slicea upp dem har vi ju tittat på här. Alla de stegen. Och tänk nu på att de här stegen finns oftast med i de filerna ni laddar ner. Där står exakt alla inställningarna här. På vilket material man har använt tidigare. Vilka nozzle och höjder man vill använda. Allt det finns oftast i filerna. Så att om ni inte skapar själva, så läs igenom noga vad de har ställt in tidigare. Så ni får den finish och den yta och den utskrift som de har testat. Om ni nu vill göra en kopia av den, så behöver ni inte tänka så mycket på de här grejerna och inte testa så mycket heller. Utan det finns oftast väldigt väl nedtecknat i informationen.
Sen kan det ju vara så att din skrivare kanske inte har nozzle 03 utan 04 istället, och då får man ju så att säga chansa på att det funkar ändå. Men då vet man ju det. Så att, tänk på de grejerna när ni laddar ner. Och när ni gör det själv så finns det oftast på kartongen till materialet alla inställningar som man behöver. Så läs på. Är det så att ni är osäkra på någonting och inte vill chansa, så brukar det vara så att man kan ställa frågan i ett community också. Det brukar aldrig vara ett stort problem. Men det är heller inte hela världen att testa såklart. Det går ju att avbryta om det inte blir bra. Så om vi då tittar på en utskrift i Happy 3D till exempel, så börjar vi ju då med modellen. Sen går man över till print mode som ligger nere till höger. Och då får man upp en ruta som visar vilket material vi vill välja och vilken upplösning vi behöver. Och så finns det en liten knapp där som gör att man kan hoppa vidare till andra inställningar. Oftast behöver man inte det. Utan det vi gör är istället att vi väljer att gå vidare till en utskrift. Då slicear den upp den här och sen berättar den då hur lång tid kommer det här att ta att skriva ut. Och som ni ser så tar det lite tid att skriva ut Eiffeltornet i den här upplösningen. Och vi får också ut hur mycket material som går åt. Det är ganska exakt faktiskt. Men tänk på att vissa skrivare har ganska långt avstånd mellan sin matning och själva huvudet. Och då måste ni räkna med att den biten också finns på rullen, för annars så kommer det inte att funka, va? För den trycker ifrån den änden ner. Många nya skrivare har matningen ända ner över huvudet, och då är det klart att det är bara en sån bit som behövs som man ska trycka i sista. Va? Men se till att ha material i liksom, på rullen innan ni skriver ut, för annars blir det liksom fullständigt värdelöst på slutet, för det går inte att fylla på någon vidare. Går och gör det, men det kan vara så att det blir stopp i den. Jag har provat att byta färg genom att bryta av en bit och sen mata på en ny. Risken är att när de är i de här slangen som är i utskriften, så kommer de att passera varandra lite grann. Och när de gör det så tenderar det att fastna. Så att, och det blir inte bra. Trycket blir snarare så att man trycker fast båda filamenten i slangen och sen så händer ingenting. Så att gör inte det, utan antingen så får ni ha en sån här som mixar färg till filamentet, eller så får ni ha en färdigmixad filament om ni ska ha olika färg, och se till så att ni har tillräckligt med filament på rullen, annars blir det skit. Så. Happy 3D har ju den tråkiga egenheten av att här kan vi inte exportera filerna hur som helst, utan den vill ju att man ska vara direkt connectad till skrivaren. Eller rättare sagt att den ligger på nätverket. Så där får man då ange vilken internetport eller IP-port den ligger på, rättare sagt. Och sen så kommer den att skriva ut direkt till skrivaren via wifi. För- och nackdelar med det, ja, man måste ha datorn igång. Känns, och man måste ha den med sig, och det är lite bökigt. Personligen kör jag alltid ut mina G-codes på ett SD-minne, och sen så sätter jag det i skrivaren. Men det är lite olika beroende på vilken skrivare man har också. Men jag tycker det är mycket enklare. Jag hoppas att ni hänger med fortfarande och att ni hör mig. Jag kan som sagt inte riktigt verifiera det, men jag hoppas att det är så. Så jag fortsätter att prata om ni inte har något annat, för att ni går in och bryter mig. Om ni kan det och så. Så, jag tänkte bara visa också Flashprint. Samma sak där. Vi laddar in själva modellen såklart. Sen så får vi upp ett fönster där vi kan välja alla de här inställningarna som vi snackade om sist. Och när vi trycker på att vi vill skapa en utskrift, så räknar den också ut exakt hur lång tid det tar, vad det är för materialutgång. Och sen kan man gå tillbaka och ändra om man tycker att det blev för mycket eller för lite naturligtvis. Återigen så vet jag att jag nämnde sist att den här tiden som det tar, ja, det känns ju tråkigt att behöva vänta en väldigt lång tid på en utskrift, men det är nästan tvunget. Det tar tid om du ska få en bra utskrift, och risken du tar genom att speeda upp utskriften är att det blir skit på slutet eller i början. Så att försök att anpassa hastigheten till vad skrivaren klarar av, och inte efter vad du själv känner för att det ska gå snabbare. För att det straffar sig nästan alltid i slutändan.
Så att testa i steg för steg vad som funkar bäst med den skrivaren du har. Johan, ja. Du har fått en fråga från Henrik. Han undrar ja. Om det funkar i Malmö. Jag är med här också. Jag har försökt skriva ut i Malmö några gånger, men när jag kommer med ett USB-minne och sätter in i vilken av de tre som helst, så ser inte, man kan inte se på, ja, på deras, den lilla skärmen där. Den vägrar läsa liksom ett USB-minne. Vad kan det finnas för anledningar till det? Jag vet att det fanns en inställning som handlade om kamera eller inte kamera. Men det hjälpte inte. Så jag har inte kunnat få det här USB-minnet att fungera på SDL-filer. Nej, nu ska jag lite erkänna att jag har faktiskt inte provat på just de skrivarna där nere än med ett USB-minne. Så det kan jag inte svara på, men det borde funkat klockrent direkt. Har du provat att skriva ut från en dator? Hur menar du att du, när du skriver, alltså, vi har ju kunnat skicka den via någon utskriftstjänst på nätet där man, ja, man så att säga, kopplar upp den. Ja. Men det är bara det att det är lite bökigt och det är buggigt och sådär. Så att det har varit jättesmart om man kunde bara ta det på en sticka och så köra den direkt. Precis. Låt oss prova det i Malmö inom en snar framtid. Jag tänkte att jag skulle åka in i Malmö nästa vecka, så kan vi väl se om vi kan få rätt på det då. Ja, för det verkar ju lite märkligt om inte det funkar. Det funkar. Kan du hojta till när du är dit så kan jag sluta upp. Ja. Absolut, ska vi göra. Tack. Var det någon annan som hade någon fråga? Jag tyckte jag får en liten siffra upp i hörnan här, så jag vet inte om det är något som betyder något. Så får ni hojta till. Du har en fråga från Marcus. Mm. Kan vi ha med formateringen av USB-minnet att göra? Om det inte är... Jag har provat det också. Aha. Det är inte, kan jag säga. Ja. Nu är vi inne i den här communityn. Det är bra. Bara hjälp till så får vi se om vi kan lösa det. Det är lite märkligt faktiskt. Det skulle kunna vara en uppgradering av firmware också som inte har funkat. Jag vet att de har inte gjort en riktig inställning på de där skrivarna. Åtminstone inte alla av dem. Så att vi får väl ta och titta på det för att se om vi kan lösa det tillsammans. För det är mycket bättre att kunna skriva ut från ett USB, tycker jag. Hade vi fler frågor där, eller? Jag kan inte tyvärr se chatten riktigt. Nej, ännu inte. Nej, vad bra. Ni får hojta till som sagt, och det är jättebra om ni pratar eftersom jag inte ser chatten. Flashprint, ja, det är ju samma sak där egentligen. Vi som sagt går in, väljer material och så vidare, och sen väljer vi då att få ut en weight estimation och tiden på den. Men här kan vi då till skillnad från den andra spara ner det på ett vettigt sätt så att vi kan sen välja att gå till skrivaren och lägga in det via ett USB eller så. Vilket då tydligen inte funkar i Malmö, vilket vi ska försöka lösa. Men viktigt att tänka på här är att bara för att jag skriver ut den här G-koden här så är det inte alls säkert att den funkar på någon annan skrivare. Så att använd rätt slicerprogrammare. Annars blir det oftast skit. Det är så mycket inställningar i det här så att man bör använda den som man har till den skrivaren man har. Sen tänkte jag bara för skojs skull visa en liten video här. Har vi inte testat det, så jag vet inte om detta funkar. Vi kan väl hoppas. Det här är ett företag som jag såg för någon dag sedan i Amerika som har tagit fram en liten tjänst som jag tyckte var lite rolig. De bygger helt på 3D-teknik. Så vi ska se om vi kan se den här trots internet eller inte. Jag vet inte om ni kan höra ljudet. Men... Nej, det är inget ljud. Nej, det är bra. Då ska jag prata istället. Har jag ljudet i öronen i alla fall. Men det som de här gör är att de har kommit på att när man bryter armen eller när man har ett problem med någon form av behov att stötta en handled eller en fotled eller något så, eller om man ska gipsa, så har de tagit fram en scanningmetod som scannar av handen i 3D eller foten. Och sen så skickas den filen till en utskrift, och sen så får man en utskrift helt anpassad efter den skada man har. Och sen så kan man använda den istället för gips, vilket är en stor fördel eftersom man slipper en massa klåda och utslag och hudirritation och annat.
Och man kan dessutom då, eftersom den är så stark, kan man använda den också tillsammans med andra aktiviteter. Så att den är betydligt bättre och stabilare än till exempel en gipsgjutning. Och ni ser ju på bilderna att det är egentligen inte något konstigt. Det är, man ser tydligt hur det är olika lager på de här. Och standardutskrift egentligen. De skriver ut i ABS och resin, så vitt jag har förstått. Och fördelarna kan ni ju se på bilden. Dessutom har den då, har de byggt den så att man även kan dra lite grann i låset, så att den flexar lite grann om man vill när armen har blivit bättre. Så att jag tycker det här är ett ganska bra exempel på att det går att göra väldigt praktiska tillämpningar, och det går faktiskt att skapa business av det här som är rätt intressant. Det här företaget har växt något enormt. Ägarinnan är dock inte särskilt intresserad av att egentligen växa, utan hon gjorde det här för hon tyckte det var en viktig grej. Så att det har varit en stor succé där läkare nu får en 3D-hållen scanner, och sen så scannar man av patienten och skickar till dem, och så kommer efter 2 dagar ett färdigt sånt här. Ganska kul idé, tyckte jag. Nu ska vi se, vi kommer vidare. Så. Ja, jag tänkte också att jag skulle bara visa Mankati som jag använder. Här är deras slicerprogramvara. Den ser lite annorlunda ut som ni ser, men är ändå ganska lik. Alla inställningarna har vi här ute i hörnan. Jag kan välja att ladda ny, jag kan välja att spara ner. Stoppar jag i ett SD-minne i min dator så kommer det stå SD här istället för den föredrag, alltid att man skickar ut på SD. Och det här är själva slicer-knappen. Och när jag slicer den då så kommer jag sen att få ut ett förslag på att spara ner den bara. Så att det här är ju väldigt snarlika programvaror, men de blir inte likadana när man skriver ut, eller när man ska skriva ut. Så att tänk på att skriva ut på den, eller slicea på den programvara som tillhör. Jag vet att det var någon av er som använde Prusa, tror jag. Och då ser det väl ut någonting sånt här. Och det finns ju hundratals olika sådana här slicer-programvaror. Så att jag föreslår att prova att slicea på den programvara som är den som tillhör skrivaren, för det blir bäst. Och det är också tyvärr så att G-code är inte alldeles enkelt att importera. Det går ibland att importera G-code från vissa programvaror in och göra en ny SDL-fil av den. Men det är inte alldeles enkelt. Så att där bör man tänka sig för om man ska göra det, för det är inte alltid det funkar. Om man nu tycker att ja, men min skrivare klarar inte den här utskriften, eller jag tycker att det är onödigt att investera i en skrivare och jag vill inte åka ner på GoTo 10 och jag tycker att det är praktiskt att få det hemskickat, så finns det faktiskt rätt många idag som erbjuder 3D-print. Jag hittade en här för någon dag sedan som är praktisk, för man kan ladda upp bilden, se den direkt på skärmen, och faktum är att de kan dessutom ge mig ett pris direkt, vilket jag tyckte var lite skojigt. Så de gav mig ett pris på 135 kronor för Eiffeltornet. Är det rimligt? Ja, då ingick frakten, så då kan man ju säga att det var kanske snällt. Men hur mycket gick åt här? Jag tittar vi på modellen då, så gick det åt 8,73 gram. Det tar, vet vi ju nu, en väldigt tid att skriva ut. Kan man säga, tar det lika lång tid för dem? Ja, inte säkert, men det tar lång tid i alla fall. Det kan vi utgå från, så att maskintiden är ju ganska en trång faktor. Men 8,73 gram, om vi då räknar på vad det kostar att köpa filament, ja, då kan ni själv räkna ut att det kostar inga 135 kronor att skriva ut den. Vi kan väl bara göra ett snabbt överslag och säga att det kostar väl kanske 299 kronor för ett kilo. Och så gångar vi det med, vi kan väl vara gentila och säga 9 gram. Då skulle den kosta i material ungefär 2,7, alltså knappt 3 kronor. Porto på det, 50 lapp, så är vi uppe i 53 då, i resten så att säga kostnaderna för printingen och tjänsten. Rimligt, ja, det får ni själva avgöra. Men det är väl praktiskt i alla fall att det går. Du slipper ju investera i en skrivare. Just det här fallet så skriver de ut i PLA som ni ser. Det är det enda de skriver ut i. Man får välja på, ska vi säga, 4 färger eller nyanser.
Och där finns inget annat att välja på. Sen har många andra, oändligt många andra val att skriva ut i. Så det är väl bra. Men tänk på att det här kan vara en bra grej om ni så att säga skriver ut själva i PLA eller ABS och sen inser att fasen, det här jag har ritat, det funkar inte riktigt med de här stötterna som jag har gjort, va? Utan jag skulle behöva skriva ut i en pulverskrivare kanske. Ja, då är det inte realistiskt att skriva ut det på en egen pulverskrivare kanske, utan då kan man skicka det för en utskrift för någon hundring och få faktiskt en fullödig produkt. Som jag har gjort då med den här klämman som jag visade. Det kan det ju vara värt. Ändå har man ju haft rätt mycket hjälp av att kunna själv göra modellen och förlagan. Och sen så kan man skicka den för specialistutskrift i alla möjliga material. Jag har ju som jag sa tidigare också de här. Nu vet jag inte om ni ser min kamera, vi hoppas på det. De här hjulen som jag har tagit fram. Det här är originalet. Det kostar en hundring för det här hjulet. Som ni ser så är det lite flexibelt. Ganska mycket faktiskt. Och det tar en timme att göra om sånt på den här sågen som den är till för. Så skrev jag ut den i vanlig PLA. Den är ju inte flexibel precis. Inte alls. Höll i 20 minuter kanske. Så skickade jag faktiskt ritningen för scanning till ett företag uppe i Stockholm som heter 3D-verkstaden. Och då kom de tillbaka med en sån här som jag tycker var väldigt gentilt av dem att hjälpa mig med. Som ni ser så jag trycker på den så är den mycket hårdare än vad den här är. Detta är TPE, vilket är ett väldigt bra material och slitstarkt. Jag själv provade att skriva ut i nylon. Funkade också ganska bra faktiskt. Jag blev förvånad. För som ni ser så har den ju faktiskt en utskrift i luften. Jag vet inte om ni kan se det. Det är så smått nu. Men det funkar faktiskt väldigt bra. Här är lite vinkel på de här hjulen. Så därför funkar det bra även i luften. Annars kan man väl säga att ju mindre detaljer ju svårare är det att få det riktigt, riktigt bra. Oavsett egentligen vilket material vi använder. Fortsätter vi. Tänk också på när ni kör ut den här G-koden i Flashprint så är det så att man måste ställa in skrivaren för att få det rätt. Så till och med de olika skrivarna för den här tillverkaren har då olika G-codes också. Så att välj rätt, annars så kommer det inte funka. Jag tror inte att det är det som är problemet i Malmö för att du inte kan skriva ut, utan det är nu någonting annat. Men annars är det här ett ganska vanligt problem. Att man väljer fel och då blir det helt tokigt. Så att gör rätt. Vi diskuterade förra gången om de två material som vi kan använda i Malmö. Och då var jag väldigt försiktig och sa att PLA och ABS är det man kan använda. Och de egenskaperna som finns, det är ju att PLA är ju framförallt att den luktar ingenting. Den är väldigt enkel för att fästa. Det här är absolut det man ska använda om man är nybörjare, tycker jag. Man kan använda ABS som vi sa. Det är mycket starkare och tål vara utomhus, men det luktar vid utskrift så att det är inte populärt kan jag säga. När man är hemma, i garaget kanske det funkar. Kräver värme på plattformen och värme i skåpet, så att var lite försiktiga med det här om ni ska skriva det i öppen yta. Det får inte vara för kallt. Jag tog fram den här fantastiska listan också för jag tänkte det kan vara rätt bra att se. Det finns ju en fruktansvärd massa material och det kommer mer material varenda dag, känns det som. PLA, som vi sa, funkar ju väldigt bra, har liksom inga stora problem. Kan naturligtvis inte lösas upp, vilket är ju en fördel på ett sätt. Däremot så är det nedbrytbart, så det är inte riktigt helt 100% kanske. Tittar vi då på PET till exempel, alltså PET-flaskmaterial typ, så har det ju snarlika egenskaper egentligen. Det som är att det kräver högre temperatur och det kräver högre temperatur på bädden för att fastna. Så att det är återigen det här med att få det fastna är skitsvårt. Det här är dock ingenting som vi rekommenderar att ni skriver med på GoTo10, utan det får ni skriva på de skrivarna ni har hemma eller på annat håll. Va?
ABS-stammet funkar ju utmärkt att skriva ut även på GT10. Men det har ju som sagt vissa nackdelar men också vissa fördelar. Och det finns sådana här filament charts och jämförelser i oändlighet. Och ni ser att det växer med listan oändligt mycket. Och vad finns det då? Vad är skillnaden då till exempel om vi säger en PLA och en PLA plus? Ja, egentligen är det mer innehållet för att göra den lättare och få den att fästa och så vidare. Så att, lägg inte för mycket vikt mot det utan istället kolla vad det är för grundmaterial. Det är väl det jag skulle vilja säga. Sen har vissa varning till exempel när det gäller trä så kan det vara så att den har en förmåga att klumpa sig mer och att den kräver en viss nozzelstorlek och sånt. Men då står det oftast på kartongen eller på informationen så läs på där, det är viktigt. Metall, karbon, sliter på huvudet. Brukar vara så att man ska ha härdat stål för själva nozzeln annars så funkar den sämre. Det här tycker jag är liksom... ja. Här kan man skriva ut som de säger en riktig kaffekopp. Och det är ju en sanning med modifikation för det är ju fullständigt idiotiskt att skriva ut den här kaffekoppen med tanke på att det smälter förmodligen då. Men det är alltså så att man har använt alla möjliga restprodukter för att skapa PLA. För det här är en PLA. Så att man kan alltså välja oändligt mycket olika PLA-sorter. Kaffe är en. Om ni nu känner för att ha en kaffefärgad PLA kan det ju vara oerhört användbart. Jag kan inte riktigt säga användningen men det är ju kul om inte annat. Det här är ju mer användbart kan ni känna det om. Man kan ju skriva ut ett ölglas med den här ölfilamentet. Nej, men skämt säger det är väl kanske inte särskilt användbart egentligen men det finns och det är väl tänkt att man ska få det här till att växa så att man kan återvinna mycket material som vi nu återskapar saker med och det är ju en bra tanke och det är viktigt för framtiden men att man just väljer kaffe och öl och sen boostar det är väl kanske lite tveksamt men det finns många andra material man blandar i PLA som gör att det blir mer och mer miljövänligt liksom ABS. Det här däremot är kanske för någon av er, vet jag inte vad ni arbetar med eller vad ni tänker göra, men det kan vara bra att känna till att det finns faktiskt även material som är strömförande. Det skapar ju helt andra möjligheter om man vill göra någon elektrisk pryl. Då kan man alltså lägga in strömförande PLA och ABS på vissa ställen. Nu kan det ju kräva då att man har två nozzlar till exempel eller att man syr ihop de här materialen på ett visst sätt och så. Men det kan ju också vara så att man skriver ut en del som man kan trycka i en annan del så att man får den ledande. Så där får man ju tänka till lite grann hur man vill skapa de här. Men det är ju fantastiskt att det går att göra och att det går att skriva ut ledningar med hjälp av PLA direkt på något annat material om man skulle vilja. Så att... Här finns ju många möjligheter tror jag framöver för den som tycker det är kul med elektronik. Och eftersom jag då har gått elektroutbildning så tyckte jag ju det här var extra intressant. Det kanske inte ni har så då är det kanske inte lika spännande. Men då kan vi väl skriva ut i sten istället. Det här är ju... ja, det blir ju fräckt. Det blir som jag ser det lite som det vi skriver ut med när vi skriver ut med pulver. För att det får den här lite sandiga ytan. Det här är ju sand så att det är ju rätt. Det ska bli en sandig yta men man kan få lite samma tycker jag då genom att istället välja att skriva ut med pulverskrivare. Men om du vill skriva ut på din egen skrivare så är det här alltså absolut. Det är också en PLA. Men det sliter ganska mycket också på nozzeln så... Det bör man ju alltid tänka på att nozzeln tar stryk när man skriver ut. Fler galna idéer. Man kan alltså skriva ut naturligtvis med järnfilspån i eller vad man ska kalla det. Så att man får den magnetisk. Har jag haft nytta av det någon gång? Ja, det är faktiskt så när jag tänkte på detta så har man ju ibland önskat att man kunde fästa någonting annat på. Och metall är ju faktiskt inte så tokigt med tanke på att vi kan göra den magnetiskt. Så att det här kan ju vara användbart, men återigen, den får lite grövre yta. Och
det problemet är ju att du får ju en grunbrå svart finish som kanske inte är den roligaste jag har sett i universum. Och dessutom så tar den rätt hårt på nossen den också. Så att den är ju inte optimal att skriva ut mängder på en hemmaskrivare, skulle jag vilja påstå. För att det är ju risken att du sliter ut din skrivare på nolltid. Trä har jag provat att skriva ut med. Det tror jag jag berättade någon av de första gångerna här. Det blir väldigt coolt. Fantastiskt fräckt tycker jag. Och man kan göra väldigt mycket saker i olika typer av trä och med olika typer av filament i trä. Så det tycker jag absolut att ni ska prova om ni har möjlighet. Men tänk på att skrivaren måste vara godkänd för det. För att jag begade igen min skrivare totalt. Det tog mig evigheter att få det rätt på det igen. Så att tyvärr är det inte så lätt som det ser ut alltid med de här specialfilamenten. Utan man måste läsa på vilken nosselstorlek man ska ha och vilket flöde man behöver och så vidare. För att annars är det oerhört lätt att bägga igen. Och när det har bägat igen, då tar det evigheter att göra vid. Om man inte bara vill köpa en ny sätta in naturligtvis, men det kostar en del pengar. Jag tyckte det såg ut som det flashade till här uppe i chatten igen, men jag kan inte se chatten. Är det så att det är någon som vill säga någonting så är det ja, bara det är Rickard som hälsar att han ska vidare till ett annat möte. Tack för en bra och intressant intro till 3D-skrivare. Vi har ett skrivare på jobbet som jag tänkte ge mig på att experimentera med. Då hoppas jag att det går alldeles utmärkt och att ni kommer vidare och ha en trevlig helg. Så kör vi andra vidare så länge. Jag tror inte vi kommer hålla på riktigt hela tiden idag heller eftersom vi är lite begränsade av min tyska internetförbindelse. Men är det så att någon av er sen vill boka någon tid i Malmö så att vi ska ses där så är det bara att hojta till. Annars så får ni mejla mig om det så att ni har några frågor. Då kör vi vidare med från trä till något annat som också är lite kul. Fluorescerande material funkar precis på samma sätt som vanlig PLA och ABS. Men av någon anledning så lyser den i mörker. Jättefräckt säkert för att göra saker till nattbelysningar och annat. Funkar alltså att skriva ut i PLA. Och som ni märker så finns det oändligt mycket PLA och ABS-lösningar. Så att bara för att skrivaren är begränsad till PLA och ABS betyder det inte att man är särskilt begränsad egentligen. Men man får ju ändå kolla så att nosselstorlekar och sånt stämmer. Den här är också väldigt intressant tycker jag. Man får en silkesmatt utskrift av det här materialet som gör att det ser ut lite som siden. Det kan man ju tycka låter ju helt oanvändbart, men det är faktiskt oerhört snyggt. Så att det tycker jag att ni ska ta och prova. Man kan få väldigt, väldigt snygga utskrifter med den här. Och det går att skriva väldigt tunt så att man får en känsla av att det är liksom som ett tygstycke nästan. Jag har faktiskt sett en jättestor utskrift, alltså nästan en meter hög, som de har lyckats göra inne på 3D Prima i Malmö. Det är riktigt snyggt material att jobba med. Inte helt lätt det heller naturligtvis, men prova om ni har möjlighet. Det är absolut fräckt. Något som däremot är inte bara fräckt utan det är väldigt användbart, det är nylon. Går inte att skriva ut på i Malmö, tyvärr. Men är ett material som blir flexibelt. Och som jag sa, så det här är då ett original som jag köpt som heter det är TPE kallas det. Och jag gjorde då en utskrift av TPE via 3D-verkstaden. Och den har inte riktigt samma egenskaper för den är lite hårdare. Och sen skulle jag nylon som vi sa innan. Och det nylonet är rätt så mycket flexiblare än TPE. De här finns i olika hårdhetsgrad. Och det ska ni absolut testa om ni har möjlighet och intresse av. Och som ni ser så TPE, TPU. Den här är TPU eller TPE och den här är TPU så det är lite hårdare och det gör en stor skillnad i hårdhet och det får ni läsa på lite grann hur ni ser vilken hårdhet som man kan behöva va? Men det
gör ju möjligheterna att skriva ut fantastisk. För plötsligt kan man göra liksom flexibla gummidäck och man kan göra kugghjul och allt möjligt som är flexibelt och hållbart. För de här materialen är inte som man tror liksom försvunna på 10 minuter utan de håller. De är väldigt hållbara fast att det inte är vad ska man säga, kolfiber i dem så är de ändå väldigt hållbara. TPE är väl den som man säger ska hålla bäst. Sen vet jag inte om jag håller med om det för jag tycker TPE är precis likadan i hållbarhet men det kan man ju diskutera. Funkar lite grann när man skriver ihop dem så att man får skriva dem lite större än man behöver dem. Och man får testa och de är svåra att få fastna på plattan. Så att även där får man tänka sig för när man skriver ut. Men det är fantastiskt material att arbeta med tycker jag. Jättekul. Man kan göra hur mycket som helst. Finns även naturligtvis då tror jag som vi har diskuterat tidigare med carbon i. Det vill säga kallas också flex också. Men carbon är alltså där du blandar i kolfiber. Och det är alltså det blir hur starkt som helst. Så att det är nästan som vad ska man säga, aluminium, inte riktigt som stål, men som aluminium i hårdhet. Kan man absolut använda till rätt mycket saker och kugghjul och allt möjligt. Så att fundera på det om det är så att ni ska skriva ut. Och det, carbon finns i en uppsjö olika varianter så att det finns inblandat i alla möjliga. Men det sliter som tusan på nozzeln det också så att det är väl nackdelen då om man säger så. Jag vet inte om vi ska göra en kort break här. Nu har vi haft break här för mitt datorstrul så att jag vet inte om ni orkar och lyssna och fortsätta direkt eller om vi ska ta en kort break här. Jag tror vi gör så att vi tar en kort break här och sen så ska vi ta och titta på lite fel och andra problem. Så vi kör, vi tar 5 minuter bara så vi är tillbaka 11:06. Hoppas vi på att vi också kan länka oss ut på internet och titta på det här. Jag tänkte så här att den sista timmen så vi försöka att bara gå igenom lite av de här problemen som kan uppstå och därför har jag liksom gått in på 3D Primas printguide. Det finns printguider på alla möjliga olika företag men 3D Prima eftersom de finns här i Malmö så är det ju enkelt att utnyttja deras ganska omfattande och bra förklaringar till olika problem som kan uppstå. Vi ska se, vi ska gå ut på länken då tänkte jag. Så. Då hoppas jag att ni ser den här skärmen istället. De har ju då klurigt nog tagit lite bilder här efterhand som det har uppstått bekymmer. Och jag tänkte vi skulle bara titta på några av dem lite snabbt och sen kan vi gå in och titta i detalj om det är någon som tycker att det är någonting som verkar lite märkligt. Men det kan uppstå en rad olika problem med 3D-printing såklart. När vi nu har fått över den här J-koden och den börjar skrivas ut. Det allra vanligaste det är det här. Att första lagret inte fäster. Och det är ju alltså, tyvärr ett jättestort problem för väldigt många material att det fäster inte på ytan. Och gör det inte det så blir det fullständigt katastrof i utskriften. Så att det här måste man se till. Och som ni ser på den här bilden som har lagt en brim runt om här som gör att man ser första utskriften hur den ser ut, om den har fastnat eller inte. Och märkligt nog så ser det ut som här att den har ju fastnat och det ser snyggt och prydligt ut på den yttre delen. Men sen har det hänt någonting här inne som gör att det blir lite kaosartat. Så att viktigt är när ni skriver ut att ni inte liksom sätter igång skrivaren och går hem eller sätter den i ett rum och hoppas på det bästa. Utan att se till så att de första lagren verkligen, verkligen blir bra. Vad kan det här bero på? Ja, det beror antingen på att man har för dålig eller för hög värme på plattan. Att man inte har någon fästmaterial på plattan. Att man har för högt avstånd mellan nozzel och platta. Att man skriver ut för lite material på första utskriften och så vidare och så vidare. Det finns hundratals orsaker till det här tyvärr. Men det viktiga är att se till att om ni inte har
skrivare som automatjusterar sig, vilket inte jag har, så måste man se till att man justerar plattan så att nozzeln verkligen med första utskriftslagret når ner och får rejält fäste. Sen är det viktigt att kolla på alla filament. Vad har de för temperatur på botten, plattan, som de önskar? Står det ingenting så behövs det ingenting enligt dem. Det gör det till exempel inte på just den här som är en PLA för just den skrivaren som jag har i Malmö. Ja, det är ju bra, men jag skulle ändå vilja säga att lägg in en bottentemperatur ändå på någonstans 45 grader i alla fall, 50 kanske, när det är PLA och betydligt mer när det är ABS, så att ni får ett rejält fäste. Nackdelen, som vi sa i början, det är väldigt mycket svårare att få loss skitet från plattan. Och det inkluderar även den här lilla brimmen. Så ibland kan vara väldigt svårt att få loss också. Men det är värt, för att annars blir utskriften inte bra. I Malmö är det en flexplatta, så då kan man bara ta ut den och så knäcka loss den. Inga problem. Har ni inte det så får ni kämpa lite här. Och det är en building plate som jag har pratat om tidigare, ett par lösning, för den är lite skrovlig på ytan så det fäster bättre än vad det gör på en glasplatta till exempel. De finns också i magnetiska varianter så man kan lyfta loss hela biten med platta och sen också bräcka den. Men har inte en sån, så antingen får ni införskaffa en sån eller så får ni jobba med en spatula och slå väckte. Det är risken att man deformerar botten när man slår väckte. Har hänt mig många, många gånger eftersom jag har en glasplatta i botten. Och det fäster väldigt bra när det väl fäster. Så det här är ett väldigt vanligt problem. Men inställningsfråga också och en vanlig sak. Så jobba på den så kommer ni att lösa det. Överhäng har vi pratat om massor av gånger också. Det är ju den här vinkeln mellan vad vi kan skriva ut och inte kan skriva ut. Det varierar lite grann från skrivare till skrivare. Jag brukar säga 45 grader. Klarar den hyfsat. Går man upp i mer än 45 grader så måste man ha stöttning. Absolut, tycker jag är inte värt att chansa på. Jag vet att Flashforge tror jag säger 55 grader. Ja, vill ni chansa så kan ni göra det. Kan ni ha stöttning så blir det alltid bättre. Det finns egentligen ingen anledning mer än att det blir lite efterarbetningsjobb som man måste göra. Kan man slippa det är det ju skönt klart, för det är svårt att få bort det materialet, men det kan det vara värt istället för att få en sån här yta som jag har fått här. Så 45 grader någonstans där bör ni fundera på att ha stöttning på den. Det här med igensatta munstycken är också ett ganska vanligt problem. Och det är egentligen så att man bör tömma de här från gång till gång så att man inte låter dem sitta och bäga i. Materialet är ganska känsligt för fukt. Så att se till att alltid hålla allt material i en försluten påse. Så att det inte drar till sig för mycket fukt eller avger för mycket fukt om det blir för torrt. Alltså den behöver vara i en påse hela tiden. Därför ska ni inte ha den sittande i skrivaren. För att det håller inte i längden. Det blir riktigt dåligt på slutet. Så att ta ut den, stoppa i den i en påse. Rengör huvudena om det behövs. Själv brukar jag åtminstone på den skrivaren jag har alltid göra som så att jag gör en preheat till PLA:n efter utskriften så att den går upp i 215 grader ungefär. Och sen så drar jag ut det. Och nu kan jag inte visa någon sån, men när man har dragit ut den så brukar det vara en liten klump ute på slutet då som har suttit nere just i huvudet. Den klumpen klipper jag sen av inför nästa utskrift så att jag inte har med den utan så att säga jag rensar huvudet genom att dra ut det varmt och sen så klipper jag av det inför nästa gång. Brukar funka ganska bra. Vissa skrivare har ju det här automatiskt så att det ska inte behövas, men det är bara att tänka på. Det som också händer ganska ofta är att om man har till exempel skrivit ut med svart och sen ska skriva ut med vitt, även om vi har rensat den på det sättet, så kommer den ändå att skriva ut grått. För det är rätt så känsligt för den här mixen.
Så, och då är rekommendationen att skriva ut en bit först. Avbryt utskriften, fimpa den helt och så börja om igen. Det tar en, två, ibland tre lager beroende på stora bitar det är, innan man blir av med den gamla färgen. Det är lite tråkigt att behöva göra, men det är det bästa sättet tycker jag. Att plocka loss huvudet och göra rent och så, alltså det är ju bra. Men jag tror inte att du når liksom den nivån ändå på rengöring så att du blir av med det här lite gråaktiga i början. Så tänk på det när ni ska börja en ny utskriftet. Har ni haft en annan färg tidigare så är det väldigt stor risk att ni får en tvåfärgad botten. Det är inte jättesnyggt. Här har vi ett typexempel på hur det kan se ut nu i den här väldigt skadad. Så här, men det blir inte snyggt. Nej, fel. Det vi också pratat om flera gånger, det är dimensionen. Tänk på att skriva ut, testa av. För att det är flödet på huvud eller på filament. Det är filamentets bredd eller diameter rättare sagt. Som avgör riktigt om den här klarar av att skriva ut på rätt dimension. Har du mer flöde och kanske inte filament som är exakt mått på, ja, då får du antagligen en kloss eller en bit som är betydligt större, med betydligt menar jag millimeter eller mindre, men dock större än vad du har tänkt. Så att den här inställningen, skriva om blir smartare och smartare, så det finns många som har automatiserat det här. Men om du inte har det så bör du justera flödet, kolla diametern på din filament så att det är korrekt hela vägen. För att annars så blir det inte rätt dimensioner helt enkelt. Jag har ju konstaterat till exempel på min skrivare att den bästa utskriften får jag om jag har 105% flöde. Vilket är ju lite märkligt, men så är det. Då blir det mest korrekt tycker jag. Och det beror på att den är egentligen gjord för 3 mm filament. Nu finns det 2,85 och det har egentligen varit det hela tiden, har man förstått. Men jag kan också ställa in vad jag har för filament på Mankati och även på flödet. Så att den räknar på två sätt, både på diametern och på flödet. Och då kan det bli väldigt fel i slutändan. Så att ställ in de här grejerna om det är så att ni känner att det här stämmer inte riktigt. Jag får inte riktigt den här skruven eller muttern eller vad nu är till att passa. Då kan det vara så att det är flödet eller att diametern på ditt filament inte är korrekt. Då är det bara att justera det. Det kan ju ta några gånger, men man lär sig. Och ju fler gånger man jobbar med det, ju bättre blir det. Och det går absolut att skriva ut både skruvar och muttrar och kugghjul och allt möjligt som jag har sett tidigare och få det att funka. Så det är inte det som är problemet. Problemet är oftast att man kanske inte får exakt rätt mått. Och det är ju viktigt om du ska matcha till exempel en mutter med en riktig skruv. Så är det ju väldigt tråkigt om det inte passar. Och det är oftast flödet och filamentet som är problemet, inte skrivaren. Vad kan mer hända? Det här pratade vi också om med dåliga broar som de skriver här. Samma sak som vi har pratat om tidigare. Man kan inte skriva i tomma intet och det kan man inte göra här heller. Här har man alldeles för långt emellan och då tappar den och sackar den av. Det där är det kanske vanligaste modellfelet man gör. Att man glömmer att man inte kan skriva i tomma intet. Den här bilden när man skriver att filament kommer inte ut vid start, då är det antagligen stopp på något sätt i nosseln. Prova att trycka ut det manuellt om det går. Ta loss nosseln, rengör den, gör om från början. Tänk bara på att det är fruktansvärt varmt så att man får ju avbryta det där tyvärr och vänta till det har coolat ner. Kan vara svårt för loss nosseln i Malmö, det är en sån som man kan bara trycka ut. Men de flesta har annars, man får skruva ut dem och kan sitta som berget. Va? Var lite försiktig med det. För där kan det fastna och du kan rubba inställningarna och då får du göra om alla inställningarna helt och hållet. Så det är lite bökigt ibland. Var det en fråga eller var det, jag tyckte det flashade till någonstans här men jag kan ju inte se det tyvärr. Är
det var en kommentar från mig att slicer-programvarorna borde ju kunna varna för skriva ut i tomma intet och bara vägra det eller flasha det. Det låter som en självklar utveckling. Ja, och som ni har sett tidigare så är det ju som så att många kan ju då göra de här supportstrukturerna och sätta in. Va? Så det, på så sätt kan man ju visa det. Men det är klart att du kan ju naturligtvis vilja kanske skriva ut i tomma intet. Men de borde ju, som du säger, varna för det tycker jag också. Men det gör de inte, utan istället så föreslår de att man alltid har på den här stödstrukturen. Och det funkar ju, men stödstrukturen är ett smärre problem att få bort. Va? Så att det är bra att fundera igenom om det går att göra på något annat sätt. Sätt hellre en balk extra så att säga och stötta upp med om det går för din design än att förlita sig på att programvaran klarar av att göra en snygg stöttningsstruktur. För det är tyvärr inte alltid den gör det. Men absolut kan jag tycka att det är dumt. Men det kan ju också vara så, och det är många som skriver ut med pulverbädd och så, och där är det inget problem. Men resin och FDM, jätteproblem. Så att det är absolut det vanligaste till att allting blir en stor härva på slutet. Det här är också ganska vanligt om vi tittar ner på 25-man här. Trådar emellan. Och vad beror det på? Jo, det beror egentligen, alltså det är ju så att när vi hela tiden värmer upp plast så vet ni själva att det är segt och dragigt och så här. Man kan liksom hålla på i evigheter med en plastbit som är smält och den kan ju bli en kilometer lång. Det är väldigt vanligt att man får de här. Är det ett problem? Ja, det kan det ju vara och då får man justera det. Det är flödet oftast som styr det här. Det kan också vara så att du har för hög temperatur. Det är kanske till och med vanligare att det är temperaturproblem. Men om man justerar det här kan man bli av med detta. Men risken är då att man tappar i fästförmåga mellan lagarna också. Så att man får ju ha hela tiden den här justeringen i åtanke. Att det ska ju bli väl fäst ihop och då vill du inte ha för låg smälttemperatur heller. Så att det här är en inställningsfråga enbart. Och jag tycker att jag accepterar lite grann av det här om det är så att det blir bättre fästförmåga i övrigt så att jag får en mer homogen och stabil pryl. Men det ska inte se ut så här som det gör på bilden såklart, för här har de ju överdrivit det. Det är ju absolut. Något som också händer tyvärr då och då, det är att lager delar sig. Kan bero på väldigt mycket. Men det kan till exempel vara så att du har skrivit ut en pryl som får lite lutning eller tyngdpunktsfel och sådär. Då är det ganska ett vanligt problem att den helt enkelt blir för utsträckt. Och då blir det inte tillräckligt mycket kraft i limningen så att säga, eller i hopasmältningen just där. Så snabbt som du behöver ha den för att den tippar över så att säga. Det kan vara en av anledningarna. Det kan finnas många andra anledningar också. Från det problemet får ni gå in och läsa på. Va? Men det kan hända framförallt om man har fel tyngdpunkt tycker jag. Eller om man skriver väldigt stora grejer och den börjar skriva ut i ena hörnan och så råkar den trycka ner den där. Så att det har hänt. Lösningen är oftast antingen stöttning eller att man helt enkelt skriver ut långsammare så att den hinner att smälta fast. Deformering och sånt, ja det kan hända. Det beror oftast inte på själva programvaran, utan det är helt enkelt att man har antingen för hög temperatur eller för snabb utskrift. Det är oftast de två problemen tycker jag som är orsaken till det. Filament som hackar och gnagar är också sånt här. Kan vara ett problem i vissa skrivare. Jag upplever inte att det är så vanligt. Men man bör spänna fast filamentet ganska bra. Och det innebär att blir det stopp så kan det mycket väl hacka flera lager på filamentet i hjulen som matar. Och då är det oftast för att det är för snabb matning och för trögt att få ut filamentet ur nosseln. Förmodligen har du stopp i nosseln eller så är det något annat som har hängt upp sig. Det kan vara någon bit som är kvar i plaströret beroende på vad man har för teknik och så.
Ofta har jag upplevt det på min Mancati-skrivare att man i det här plaströret som matar ner till uppvärmningen så sitter ju mataren på baksidan och så matar man då nästan en halv meter ner till nozzeln. Och då kan det hända att det kommer in grejer i själva röret som stoppar och då blir det trögt och då matar den hårt i den här filamentet och så blir det sådana här hack. Och då blir det utskriften konstig såklart för att då är det mindre filament just där. Så att det får man helt enkelt rengöra och så får man börja om från början. Vilket oftast är lösningen på det mesta av de här problemen. Ifyllnad. Dålig ifyllnad har vi här. Det finns flera olika ifyllnadsproblem. Det som brukar vara vanligast är att man vill ju ha så lite ifyllnad som möjligt som regel. Dels för att spara material men också för att det blir, ja, man vill ha det på annat sätt. Det tar ju kortare tid att skriva ut och det har en massa andra fördelar naturligtvis. Men snåla inte för mycket med det. Det är min rekommendation. Utan det är bättre, om det inte är så att du måste ta bort allt det ifyllnadsmaterial som du på något sätt stöttar upp med. Utan om det göms in i, ja men låt det vara där. Låt det ta lite längre tid för att det blir mycket snyggare och dessutom mycket stabilare. Och du slipper de här problemen som vi visar här på skärmen. För att är det för tunt, för lite filament eller ifyllnad så kommer den att trassla till det och då blir det liksom så tunna lager så att det ramlar omkring eller det blir inte tillräckligt stöttning och då har man liksom ingen riktig nytta av det. Jag brukar köra 20% ungefär. Jag vet att jag körde ungefär 15 i början för att inte det räcker längre. Det tar så väldigt tid att skriva ut. Men det straffar sig. Det finns ingen anledning utan kör 20. Vill du ha ännu mer så är det naturligtvis bara bra men det tar ju väldigt mycket längre tid att skriva ut. Men runt 20 brukar vara rätt så lagom. Och så vet jag att vi diskuterade förra gången vad är lämpligt som struktur? Ska man ha linjestruktur? Ska man ha hexagon eller någonting annat? Jag skulle säga att det är helt egalt. Jag kör den här vanliga rutmönster. Inget konstigt. Funkar utmärkt. Vi kan se på gubben här också. Det är liksom inget konstigt. Och det funkar förträffligt skulle jag säga till de allra flesta. Om ni ser om vi kör ut hexagoner eller om ni vill köra ut något annan triangelform eller så är det jättebra. Alltså de flesta skrivarna har det inbyggt som en variant och det finns ingen anledning att liksom fundera på varför det ena är bättre än det andra tycker jag. Utan kör på det som skrivaren föreslår eller kör på en vanlig rutmönster. Jag tänkte inte gå igenom alla de här, även om vi har gått om tid så tänkte jag inte gå igenom allihopa ändå utan jag ville mest visa er att den här hjälpen finns att få. 3D Primus tycker jag är ganska bra. Vi kan ju titta på små knottor till exempel. Varför får man det? Där beskriver de ganska tydligt varför man får det och hur man kan hindra det. Och som i nästan alla fall så handlar det mycket om att rengöra munstycket. Tyvärr, men det kan också ha mycket andra orsaker just det här problemet. Men de har en väldigt bra, tycker jag, tydlig visning om hur det funkar. Och vilka problem som uppstår och hur man kan lösa det. Kan man inte få den information man behöver härifrån eller från någon annan, jag tror 3D-verkstaden har likadant, något samutsvarande, det finns en hel del andra som har och sen har alla skrivare tillverkare sina egna liksom, facts om vad som man kan göra och inte göra. Men tänk också på att communityn runt det här är ganska stor. Googla, ställ frågor, finns nästan alltid folk som vill svara. Och jag kan säga att alla de här om vi nu kör in, om vi googlar det här problemet med första laget inte fäster och så går vi in på YouTube eller något annat så kommer vi hitta säkert 50 filmer om hur man ska lösa det problemet. Så att, det är inget stort problem. Det finns lösningar på det mesta och det går att få den hjälp man behöver från hundratals olika sajter. Så att, man får vara lite klurig. Det bästa sättet är att öva. Skriva ut och testa. Och här beskriver de ju som jag sa
allting i detalj, och det tycker jag är ganska praktiskt, så jag repeterar inte allt detta. Har ni några frågor på detta i övrigt? Nej, jag kan inte se. Det var bra. Är det någon av er som har en annan slicerprogramvara än de jag har visat? Kör på den som Prusa levererar. Den bygger vidare på någon open source. Okej. Okay. Har du den så du kan visa den? Tyvärr, jag sitter på en iPad och tittar ju. Jag sitter inte vid datorn alls. Okej. Det är synd. Alltså, det kunde ju vara intressant sett, men då får vi göra den en annan gång. Är det någonting som ni känner att vi ska titta på vidare, eller är det någonting som ni tycker vi har missat? Nu har vi en halvtimme kvar. Jag tänkte egentligen föreslå att vi bokar tider för tester i Malmö, om det är så att ni är intresserade av det, eller att ni ställer frågor och så nu under resten av perioden här. Och är det så att vi inte har något mer, så... Jag skulle vara intresserad av om du kunde berätta lite grann steget ifrån en idé, konstruktion, testutskrift hemma, skriva ut på stan, vilka volymer man ska upp i för att göra verktyg och sådär. Resan från en idé till en produkt på Kjell & Company. Bara liksom, för du har erfarenhet av hela kedjan där. Liksom. Ja, det kan väl säga att... Prototyper, enstaka ex, är ju det som 3D-skrivarna är fantastiska på. Va? Och, vi har ju jobbat med mycket medicintekniska produkter där man kan väl säga att det jag har tittat på som mest är ju då medicintekniska produkter, framförallt om man har haft behov av antingen, som vi visar den här lilla klämman, den är ju väldigt enkel, den har vi ju designat då i ett vanligt 3D-program och sen så kört ut på pulverskrivaren. Men ska vi tillverka den i ett flera antal X, då är det ju egentligen så att det är formsprutning som gäller. Och jag har tittat på det där i flera olika fall, och man ska upp i rätt stora volymer för att få ner priserna. Utskriften av den här i en 3D-skrivare, pulverskrivare, ligger på någonstans, vad ska vi säga, en 50-lapp. Ska jag sen komma ner i pris, så formsprutningsverktyg, enklare varianter, ett par hundratusen, ska man ha vettiga, en halv miljon. Och då håller de till, vad ska jag säga, någonstans 100 000 till en miljon delar, beroende lite på vad man har för material och maskiner och sådär. Så att kostnaden där är ju inte så stor om man har hög volym. Men, och plasttillverkningen, om man säger att man ska göra kanske 1000, ligger på 15-20 kronor. Ska man göra många, så kommer man ju ner i kronor, och gör man jättemånga kommer man ner i kanske 50 öre. Men steget från 3D-printningen till att göra den färdiga produkten, så att säga, där är ett ganska stort glapp. Man kan inte liksom riktigt på ett effektivt sätt, som jag tycker, producera 150 stycken. Det är ett bekymmer. För vi har inte riktigt, det går inte att göra effektivt på en 3D-skrivare när vi kommer upp i de volymerna, tycker jag. Och det är inte rimligt att investera kanske en halv miljon i ett verktyg. Så då hamnar man lite mitt emellan, och då måste man fundera på hur stor är marknaden, såklart, och så får man ju liksom antingen ta steget, eller så får man förfina det på något annat sätt. Man kan göra silikonformar och andra småformar som skulle kunna vara någon slags mellanting, men även det blir ganska kostsamt. Så att, där är ett glapp där emellan, ska jag säga. Och det gäller egentligen ganska många produkter, som jag ser det. Vi har gjort en del kåpor till medicintekniska apparater och datorer och så också. Och då kan man ju göra, så att säga, kapslingen antingen i en standardlåda, vilket man är ganska vanligt inom sjukvården till exempel, att man har en metallkapsling som alla har.
Men många vill ju designa och göra det lite snyggt, och då har vi faktiskt gjort det både i en 3D-utskrift, men vi har också, när man kommer upp i lite mer volym, då kan man göra det faktiskt ganska enkelt och praktiskt i glasfiber. Så då går vi liksom från 3D-tekniken in på någon slags semi-industriproduktion, där man istället har en träform som man sprutar med glasfiber. Och så bearbetar man den som ett mellansteg till så att man gör riktig produktion då. Och ibland går man aldrig ens upp i den riktiga produktionen med sin teknik, för det blir aldrig sådana volymer så att det är lönt. Men det är heller inte så att man har så små volymer så att det är lönt att skriva ut bara på 3D-skrivare som regel. Så det är lite olika steg där, hur man ska tänka och hur man vill ha det. Men prototyptillverkning är ju det här helt fantastiskt till, och specialtillverkning. Och det kommer ju mer och mer in för reservdelstillverkning. Och där tror jag vi kommer se en ännu större tillväxt egentligen. För det är där som är det fantastiska med detta, att jag på några timmar kan ha en reservdel. Och tittar vi sen på metallskrivare och så är det ännu bättre naturligtvis. För även om man faktiskt med hjälp av karbon, alltså med kolfiber, kan få väldigt mycket utskrivet även på en väldigt enkel 3D-skrivare. Så här tror jag egentligen att det är den stora marknaden för, vad ska man säga, att plocka färdiga modeller och säga att jag behöver den här reservdelen, och att den skrivs ut lokalt istället för att man producerar och lägger 1 miljon sådana på lager. Jag kommer ihåg, som en anekdot i det här, så kan man ju säga att vi skulle till en produkt som bestod av en plastpenna, kan man säga, en lite större penna. Skulle sitta en liten motor i som skulle mata ut en liten kapsel. Och för att kunna få tag i den motorn där, som passade i den här kapslingen som vi hade gjort då, så hittade vi en tillverkare i Kina som gjorde just sådana här små motorer. Och den motorn kostade då, om jag minns rätt, 1,50 ungefär. Men problemet var att de kunde inte tillverka 100 stycken som vi ville ha. För att på ett skift så gjorde deras maskiner och personal, ett skift var liksom faktiskt bara en halv dag, så gjorde de 25 000. Så att det är liksom... Det var enda sättet för oss då. Vi kunde inte göra en prototyp av en motor, såklart. Så då fick vi köpa 25 000. Och jag tror att det bolaget vi köpte de här åt, de har fortfarande ungefär 24 800 kvar. Och det känns lite onödigt. Och det blev ju samma sak när man tar plasthölje och så. Kan vi inte skriva ut prototyperna? Då har man ju fått fila fram dem eller CNC eller på något sätt bearbeta fram dem manuellt. Det har varit extremt kostsamt. Alternativt har man gått upp i produktion direkt. Så det har ju tillfört en oerhörd förenkling för oss när vi utvecklar småprylar eller produkter som vi kan bara skriva ut. Samma sak inom bygge och mycket annat. Så det har ju gjort en stor förändring för prototyp och visualisering av idéer. Så att det är väl, jag vet inte om det var svar på frågan, men i alla fall en liten förklaring till hur jag ser på de olika stegen i produktion av prylar från idé till massproduktion kanske. Vill ni ha ett möte i Malmö och vi tittar på de 3D-skrivarna där, så bokar jag gärna in det och ser om det går att göra det i dessa tider. Det är lite känsligt naturligtvis, men vi kan väl försöka att göra det. Vi är inte så många. Så kan vi väl testa oss fram. Jag vet inte om jag ska lägga upp det som en bokning på nätet kanske också, så att vi tar det, så kan ni boka in er där. Så behöver vi inte göra det just nu. Och så testar vi igenom skrivarna och försöker lösa de problemen som vi hade upp. Vet du vilka dagar det kan bli? Nej, har ni några önskemål? Tisdag eller torsdag hade varit jättebra. Mm. Då ska vi se om vi kan försöka lösa det. Jag ska kolla av med Aisha också, så att det blir en dag som passar för andra aktiviteter också. Men jag lägger upp det på event, så ser vi om det kan funka. Sen tänkte jag inte tjata så mycket mer idag.
Däremot så tänkte jag ställa frågan. Jag är inte särskilt jättehaj på det här, men jag tyckte att det var kanske värt en liksom, diskussion. Vill ni så kan vi ju se om vi kan följa upp med lite 3D-scanning. Jag har en sån här liten MakerBot digitizer uppe i hörnan och jag har också införskaffat för ett antal år sedan en sån här Kinectic till faktiskt Xbox som man kan 3D-scanna med. Eller i alla fall man kan prova. Jag har också provat 3D-scanning till mobiltelefoner. Jag vet inte om det är någon av er som har provat det också. Funkar faktiskt rätt så hyfsat skulle jag nog vilja påstå. Men det kräver rätt mycket efterarbetning. Så att det är en rätt så intressant utveckling som vi ser. Det kommer mer och mer och jag skulle säga att mobiltelefonerna blir väl kanske bättre och bättre på det här. Och därmed så går man ifrån. MakerBot har ju lagt ner sin försäljning av den här produkten faktiskt. Men det finns ju hundratals andra. Så är ni intresserade av det så kanske vi skulle ta och köra en kort session om det också vid något tillfälle. Är ni inte det så får ni experimentera själv. Det var väl egentligen vad jag hade idag. Om det inte är någon som har mer frågor så skulle vi sluta lite tidigare. Men det är ju fredag så det kanske bara var. Det blev ju lite strul i början här så att förhoppningsvis så fick ni väl ändå vad ni behövde här på slutet. Tack, det var jättebra. Kanon. Tack, tack. Tack, då avslutar vi där och så får ni ha en trevlig helg. Och är det så att ni har några frågor så är det bara att hojta till. Jag finns på den här adressen. Och så lägger jag upp, om det är möjligt då, en tid nästa vecka eller veckan därpå så att vi kan testa på plats om det är så. Nu vet jag inte om alla är från Malmö, men annars så får ni ju joina från Stockholm kanske. Så får vi se om vi kan testa och skriva ut där också. Bra, då önskar vi en trevlig helg och så säger vi så. Tack, tack. Have a day. Tack. Hej, hej.